Jag har aldrig tagit emot en medalj av någon annan än Frödingsällskapet. Bara så att ni vet. Det här är den största heder som jag har fått i mitt yrke som skådespelare. Och jag menar det ur hjärtat. Andra må försöka ge mig medaljer, kommer inte att accepteras. Jag debuterade inte alls 1961, hör du. Du har läst fel. Jag debuterade 1953 på Göteborgs stadsteater med följande roll. Den unge Fortinbras som segersäll från Polen kommit åter ger salut för sändebuden ifrån Englands konung. Hamlet, alldeles riktigt. Det var den enda replik jag hade i den här pjäsen.